Vi står utanför ett hål i väggen. Verkligen, inte en skylt, ingenting. Det är, alltså, det är så svårt att hitta på det här stället. För det är bara, alltså, för det första ser det liksom likadant ut överallt när man kommer hit. Och sen så när man kommer hit så bara är det tåligt. Man fattar att folk hittar hit. Det finns liksom inga ordentliga adresser, verkar det som. Men det känns som att vi i alla fall har hittat till Dos Pares. Ja. Och nu ska vi in och testa det med Chuck och hans pack. Precis. Kör vi. Dos Pares. Pinnar, knivar och så vidare. Are you Chuck? Yeah. Nice to meet you. I'm Musa. Hey Chuck. Andreas. Ja, nu är vi här. Dos Pares. Och jag menar, som ni ser så är det här, alltså det vi körde ju liksom förra programmet i Manila. Det som gav oss märkena. Exakt. Det är väl, det här är typ samma sak, verkar det som, bara med ett annat namn. Så det är väl så, kärt barn har många namn, är det inte så? Jo. Jag som inte kan gå och tugga tuggummi samtidigt, blir jävligt knepigt att få pinnar då. Vår förra pinntränare, eller jag får säga, han tyckte att två pinnar var med jävla mumbo-jumbo. Det var bättre att bara en. Man hade inte så mycket nytta av att två, enligt honom. We salute like this. Hold the stick in front. Then place your right arm in the heart. Then salute. The Dos Pares is 12 strikes and 12 blocks. So Paris, Dos, 12. Paris, pair. So 12 strikes, 12 blocks, it's pairs. Vi bara slår på den där jävla pinnen. Det är som ett jättesvårt plockepinn där, men vi gör verkligen vårt bästa. Nu känns det jätteskönt. Du har gått över till en pinne. Ja, det känns mycket, mycket tryggare. För alltså, jag blir helt förvirrad när jag rör sig. Alltså, korsa armarna. Men man vill liksom dra tillbaka. Det man vill göra, det är att bara damla på den här. Mm. Smälla på någon där, helt enkelt. Ja. Rock, bluff. Not like that. Because it will slide to your hand. Like that. So, if you strike in fighting, very close, see? I could just... Det är trixigt. Det är väldigt, det är väldigt trixigt. Men det är basträning i och för sig. Ja, det är grundträning, men jag menar bara att det är så mycket så att man ska hålla handen på rätt sätt och så här. Och står med rätt ben, står. Vi vet ju att det funkar inte riktigt. Chuck, how long have you been training this? Proper training started when I was 9. 9? Yeah. It started by my dad, my late dad. And how old are you now? 22. Yeah. This is how we spar. Yeah, it's a freestyle sparring without numbers. Involved without counting. So you do. Jag måste bara säga, den här mannen här borta, han är 71. Han är 71 år, Ben. Ben är 71. What was your age again? Young retired soldier. What was your age again? 54. Alltså kolla, de här killarna är så gamla. Jag kan säga såhär, när jag är typ 50 eller 71, då kommer inte jag stå med någon pinne och hålla på och vifta framför ansiktet. For us, we apply takedown, like with stacks. Okay. Like this. Det ser ut som havsörnen, tekniken havsörnen. So anything. Ooh. Where to strikes? Nu körde han mitt fot. This one for especially is the elephant. No, the Okay. Okej, vi tränar
sparring, nedtagningar med pinnar. Så vi, det är inte bara sparring att vi slår varandra med pinnar, utan vi det ska mynna ut i att man brottar ner den andra genom att bända handen åt något håll. Vad farligt det är, det skvätter pinnar runt ögonen. Man får göra det man kan. Vet du, det där var ganska roligt, men det kändes som att han ville ta tag i pinnen det första han gjorde. Han tog fram handen så här för att fånga pinnen. Då känns som att då såg man ju när du gjorde så här plock. Då hade du träffat honom mitt i pannan. Ja, men jag hade ju bara mapp slagit i allt vad jag kunde. Tummen hade gått av ju. Alltså jag har ju blockat dina slag med vadderad pinne och jag kunde knappt röra mitt pekfinger. Nej, men grejen är att det är ju det att det är liksom... Det är ju en speciell form. För att det är precis man såg när han greppade pinnen och du greppade och markerade slag mot ansiktet. Och då är det ju prutt och bajs av hela grejen också. Ja, men det är väl det. Så när man är sådär nära så är det ju liksom... Det känns som att det är bättre att överge pinnen. Bara inte han kommer därifrån med två pinnar. Då är det kört. Och man står lite på det som hände med dig i slutet där. Att han bara, haha. Nej, vad gör de? Good work. Nice. Fan, det är som att gå till barberaren. Ja, verkligen. Det är som att gå till frisören. Edward Scissorhands. But isn't it hard for the judge to count the points? It's very hard, that's why sometimes there's a... You have to impress the judges. The way you strike, you have to win their hearts. Okay. Yeah. Nu pratar finnen, så här låt säga. Och sen, vänta, får låna dina händer. Gör den här också. Ja, skönt! Du får veva loss lite efter det. Ja, visst är det härligt? Det var ju som att vara på mattelektion. Ja, faktiskt. Ja, okej. Jag tycker... Nej, vi pratar rövändan igen. Fan, vad dumt. Nej, vänta. Nu börjar jag bli trött på det här igen. Det känns skitskönt! Hur var det här då? Du! Du! Ah! Ah! Whip it! Come on! Oj! Oj! Anledningen till att vi flamsar loss så himla mycket. Anledningen till att det är så skönt att bara veva loss på de här däcken nu är för att... Det blir så segt när man ska igenom teori så här långsamt. I want to be black like Darth Vader. Yeah, I'm going to be red like a rose. Nej. Förlåt, jag fastnade. Nej, förlåt. Jag fastnade precis. Jag skulle hjälpa dig med drinken. Så jag har satt på ditt ben. Jag har fast på ditt ben. Ja, jag bara så jag. Go, bye. Ja, det här att det inte känns gör ju att man tappar lite respekten för det. Ja, det känns inte som att man kör på riktigt, för man hamnar bara på varandra. Så hade man inte skydden, då skulle man inte kunna hålla på. Så. Nej, men det är därför det är dans. Ja. Det här känns ju som dans. Ja. Men det är väldigt roligt i och för sig. Kom så dansar vi. Fan, vad roligt att vara på något konstigt sätt. Ja. Men helt... Jag vill ha lite mer fighting och det känns som att...
utger sig för vad fighting tycker att det ska vara det. Ja. Och det men känns det... som att det här var gränslandet. Ja, jag är inte säker på att i och för sig att de utger sig för det. Det är väl, alltså... Alltså, jag tror att det är lite så här, det beror på vad man vill ha. Mm. Vill man ha liksom, vill man svettas och köra hårt och sparras mycket, då är inte det här formen. Mm. Men det coola är ju att det finns ju ändå folk som kan vara 71 bast och hålla på med det här. Till och med äldre. Bättre att samla frimärken i alla fall. Ja, och då får man lite motion. Och, ja, och jag menar, är man liksom över 70, då kanske man ändå har köpt. Då kan man ha nytta av den också. Mm. Se till att bli gamla så vi kan börja träna det här. Nu kör vi. Nu gör vi det här. Det är väldigt mycket ninjas här. Ja, jag har sett det. Jag trodde det var liksom en japansk grej. Det är ganska mycket liv och rörelse här. Ja, det får man säga. Jag får hjärnsmälta nästan. Hej! Har du några kompisar till dig, Musse? Hä? Huh? Saying what? Shotty? Shotty? What do you say? What are you doing? We're making a TV show for Sweden. TV show. What are you doing? Andreas, vad är det här för skönt ställe? Potatis? Is this potato? No, lanchonis. Josar man upp den så här. Okej. Okay. Yeah. It's me. Yeah, nice. Don't eat the seed because that's... No, don't eat the seed. Don't eat the seed because that's better. Definitely so. Yeah. Don't eat the seed. Du är hårgelé min. Okej, they're bitter. You tell me that now. Nej, de är jättesöta, men... Nej, de är jättesöta, men du får inte äta på kärnorna. Let's go. Chicken, this is chicken and afritada. What was that? Afritada. Afrikada? What's that? Meat. Det här är skitkul. Jag heter Andreas. Den här killen heter Rännskita. Jag tar det imorgon. Men kul om ni då. Du käkar magmuskler från gris alltså. Oh, good, yeah. Ja, men det kommer komma ut likadan. Nej. Det blir ingen dam med det där. Ja. Det var väldigt gott faktiskt. It's okay? It's okay. Thank you very much. Thank you very much. Det här är att nu har man kommit till något helt. Ah. Det här har inte vi träffat på hittills, att vi kunde gå runt på gatorna så här. Alla har sagt att det var för farligt och, men här känns det som att det är helt lugnt och bara knalla runt så här, men vi blir väl av med kameran om bara några minuter. Ja, vi är ju underhållningen, det är vi. Ja, alla glor på oss. Vi är som ett spektakel som går runt. Jag vet inte, jag är så blek. Och gör oss till åtlöje. Åh, kläder! Kom! Precis. Perfekt. Kläder. Titta här. Tröja med siffror. Tröja med paljetter. Oh, tröja med siffror. Tröja med paljetter. Har du hittat något än? Ja, tröjor med siffror. Oj, och här går det. Och motorcykel. Inne i... Fan, vad märkligt. In i butiken. Hej. Inne i skärken, eller vad ska jag säga. Hej. Men den här skulle sitta fint på dig. Det är dina färger i alla fall. Man verkar aldrig komma fram till centrum här. Det är bara... Det finns ingen sån här stor rondell med monument i. Alltså, jag tycker bara... Nej, jag vet. Det är bara, det känns som att allt är utplattat och utspritt. Ja. Och liksom, det känns som att ibland känns som att man, att staden går ihop med förorterna och förorterna är staden. Allting är likadant. Det är alltid konstigt. Fågelsjukan. Fågelinfluensan. Andreas,
Kolla, vet du vad som är tillgängligt här? Vad är soppa nummer 5? Hello? Hi. Hi. Can we ask you this soup number 5? What's with soup number 5? Lunch. Ah, is it good? Lunch. Yeah. But is I want to know, is number 1, 2 and 3 and 4, are they also available? Only number 5. Yeah. Okay. Okay, can we try one number 5? One number 5. Yeah. Yes, please. Thank you. Det tar 5 minuter att få soppa nummer 5. 5 vattenflarror vi har. Ah, soppan. Oh, där kom den. Soup number 5. 45. Oj, det är massa grejer. Kolla. Var det gott? Mm. Var det en typisk soppa nummer 5? Det var jättegott. Vad härligt. Soppa nummer 5, alltså. Ja. Vilken makalös smaklös soppa. Ja, jag vet. Jag tyckte det var jätteäckligt. Jag var orolig att inte det skulle smaka om jag sa det. Det smakar jättekonstigt. Åh, nej, titta. Nej. Vad är det där? Åh, den är så obehaglig den här. Fan, det här 5, alltså, det är inte alls. Nej, alltså jag tar inte en tugga till av den där 5:an. Alltså. Vi går, och du vet, bara för att det inte blir pinsamt så går vi bara. Vi bara går, vi vänder oss inte om. Kör. Säg då. Nej, det gör vi inte heller. Inte? Nej, vi bara går. Säker? Ja, vi bara går. Får vi komma in? Vet du vad det här är, Massa? En kyrka. Så vad bra det är. Basilica del Santo Niño. Jesusbarnet. Många vet inte det, men ungefär 70% av alla filippinier är katoliker. Ja. Det är för att det var spanskt område det här i 333 år. Och det heter faktiskt Filippinerna på grund av den spanska kung Filip. Men sen kom amerikanerna och körde över hela stället med sina hamburgare. Och sen dess har det bara blivit mer och mer amerikanskt. Vilken jävla skit alltså. Mm. Är du lång eller kort eller helt bak och fram? Det spelar ingen roll, du kan alltid skicka ett brottogram till en gullig kille eller till en fräsch madam. Ett litet flott brottogram. Hej, jag söker Martin. Martin, jag är här för att leverera ett brottogram. Oh. Oh. Tjenare! Det är en fälla. Grattis, kära brottogram, till en lyckad tv-säsong. Ställ dig på här, din lilla skit. Så jävlar kör vi igång. Jag har väl någon som kan blåsa igång här då? Ja, jag är med här. Ja. Varsågod. Ja! Oh. Jag har snott en nyckel, eller jag har beställt en nyckel kan man säga, för att komma in i Kalle och Magnus, regissören och fotografens rum. För att vi tycker att de är värda ninja-överraskningar. Mm, det är de. Det är de verkligen. Och vi ska smyga på dem på bästa ninja-maner. Ja, nu kör vi. Nu gör vi det här.
Det är jätteviktigt, du måste öppna. Jo, kom igen, det har hänt en grej. Sprutar du mig i ansiktet, Andrea? Vilken jävla attack! Vi ska tänkte försöka bada, för vi, det är så fuktigt och varmt här. Vi tänkte att vi ska försöka så här igen. Försöka bada i alla fall en gång innan vi åker hem. Ja, men det är ju en kamp mot tiden, för att det håller på att bli mörkt. Ja. Så vi kanske inte hinner bada. Precis, vi vill inte hoppa i den här kolmörkt, för vi är oroliga att vi ska hoppa på någon bajskorv eller något annat äckligt som flyter runt där. Någon gammal död, uppsvullen katt. Vårt hotell heter Waterfront och vi trodde vi skulle bo i vattnet, men vi bor ungefär en och en halv timme ifrån vattnet. Alltså, för vi vet inte riktigt, standarden på badet här, är liksom standarden på badet som det är standarden på husen, då är vi fan stekta. Trevligt. Det här var väldigt trevligt tycker jag. Supermysigt. Det är det finaste stället vi har sett. Det här är superromantiskt för oss att bada här. Vad skönt. Klivit på två sjöborrar och en stenfisk. Jag dykt på grunt vatten. From Sweden. No, not from Switzerland. Sweden. Det verkar, alltså vattnet är skönt, men det är bara att det är så långgrunt. Alltså den där tanten, om jag förstår henne rätt, så kunde man gå hela vägen till andra sidan. Nej. Ja, men det var skönt med lite kvällskott. Här är alltså Musse och Andreas rum. Ja, nu är det dags för lite Jojan. På den här skumma klubben som man inte fattar vad man är på väg till när man är på väg upp här, men... Nej, just nu är du kort. Det är inget problem för dig. Käften. Yes. Come inside. Yes. You all right? Yes. All good? Can I sign the form? All right? Okay. Ska vi bli fullvärdiga medlemmar nu, eller? Ja, det verkar så. Vi ska skriva på någonting för att få träna här. Jag fattar inte riktigt vad det innebär, men... Ah. Lifetime membership. Fan, nice. Vad coolt. Who invented this sport? Who invented it? Yeah. The originator of Yaoyan martial arts is my grandmaster, Napoleon Fernandez. That picture, yes. This, vi har precis skrivit på våra liksom, lifetime membership i Jojan. Så nu när vi har skrivit på det här, då kommer vi alltid vara medlemmar i den här klubben. Ska vi se vad det är för sport? Jag menar, vi har ju redan signat på för livstid, så jag hoppas att det är en bra sport. Ja, jag hoppas att vi kommer gilla det här. Men jag vet inte, jag ska säga, redan nu är jag tokig den där gubben. Han är skithärlig, alltså. Jag märker att de är jävligt avsjuka och imponerade av hur vig jag är. Oh! Vi ska göra skorpionen. Skorpionen, yes. Vill du ha skorpionen? Ja, vi did it. We like the name. Good. I sleep. Oh!
Ah, I slept. Yes, I slept. Yes. Balance, balance, balance. That's right. Okay. Okay, thanks. Ja, det ser inte så bra ut. Jag gör det, va? Nej. Ni. What's the biggest difference between this and Thai boxing? The Thai boxing style for the short distance only, almost kickboxers from the short distance. But you have a long range. You can deliver your opponent a long range style. Men mitt i det här klappandet kanske vi ska gå igenom vad Jojan och thaiboxning är. Vad skillnaden är med de här två? Vad är skillnaden då? Ja, det är mer distans i Jojan. Mer distansträning. De tränar mer på deras distanstekniker. Ja. Men thaiboxning har ju haft så att de har haft mycket distanstekniker, men de tränar inte det lika mycket längre. Nej. Men den stora skillnaden är ju den här stansen, att man står med händerna så här och så med fötterna för att man ska ha balans. Men jag vet inte, jag tycker det känns lite krångligt att få till de här fötterna. Try. You try. I try. Nice. Alltså det gör fruktansvärt ont. Men visst gör jag blir så arg. Nej, det gör så ont. Men jag tror att man har en hård grej här. What? Bra. Ja, den här säcken är gjord för att hålla länge och det har den gjort också. Sen 1979 har den här gamla rackaren hängt där. Det är liksom flera mästare har stått sparka på den här och den är väl så... Den har varit med om både det ena och andra är rädd för. Det verkar vara som att det är mycket sån tradition här i Filippinerna, att man ska göra saker väldigt, väldigt mycket. Man ska slå med käppen på däcket 100 000 gånger. Man ska sparka hund... Ja. Andreas har gjort sin tredje. Ah, den är så sjukt hård den här så att det är bizarr. På den! Vi tror så! På den! Det var det vidrigaste kastlet vi har sparkat på. Det är fruktansvärt alltså. Tell me one more time, how old are you? 56 years old. Kolla, han är 56! Kolla, han är fit! Yeah. Good shape. You're in good shape. Ja. Yeah. Han har byxorna lite högt, annars är det helt grymt. Så. Kolla, det är krut i den här gubben. Shit, that's vad good skön. Power! Wow, vilken jävla massa alltså. Det är så jävla coolt. All right, but the moment can I believe that Armalite, we can. That is 100 round. Until the present, bam, bam, bam. But the distance from the distance here, yes. The bullet, right, better here. So the bullets miss. This is the one to shield you. Okay. And also they have holy oil from the coconut. Mm. Yeah. That's true. Du, så fort vi kommer till hotellet så smörjer vi in oss med kokosnötter. Sen går vi ut och filmar vad fan som helst, för det är lugnt om vi har den här oljan på oss. Skitbra! Ja, vad grym. My name is Julius Villaflores. Och ni tittar på... Hellasis. När jag sitter och tänker på det här så tycker jag ändå att det är precis som thaiboxningen är, fast med ett mycket roligare namn. Det låter liksom mysigare. Thai är liksom, thai är som typ Thailand och boxning, thailändsk boxning.
Inget mer med det. Men det här är ändå ett eget namn. Jam Jam. Ja, just precis. Det är lite Jam Jam. Ja, det är Jam Jam. Det är lite mys, men egentligen. Det mysigt namn, men det betyder dödens dans. Det tycker jag är coolt. Jag tycker så mycket. Det är lite ruft här. Duschuppfinningen, den tycker jag är väldigt... Den är väldigt superspontansk. Vad kallt! Nej, är det sant? Tog det från den? Nej. Är det den här som man gör så här med? Nej, det här är skönt. Jag gillar det. Mus och Andreas är jätteintressanta. Alla vill lära sig mer om dem. Lite mer om Mus och Andreas. Lite mer om Mus och Andreas. Och Andreas, han är ju en riktig Adonis. Med den där frisyren och så hans kropp. Och... Det är ju en liten flickdröm alltså. Att han kan sy snyggt klädd, ser bra ut. Det finns en nackdel också. En sån som han borde i rättvisans namn ha mindre kuk. Ja, den är ju stor och man vill ju träffa den när man sparar med honom. Betyder det att vi är små? Nej. Men Musse är ju liksom den mest sociala människan man har träffat. Han märker direkt när någonting är fel. Och man blir väldigt fängslad av honom på första mötet själv också. För att, han är, för att man känner sig lite sedd av honom liksom. Han bryr sig om folk runt honom. I alla fall de som... Ja. Han bryr sig om folk. Han är liten och väldigt, väldigt stark. Han såg ut som en blandning mellan en gnagare och en sån här Mon Chichi. Han är i Sagan om ringen, vet han. Fotograf, kampsportare, reklamfilmsregissör. Ja, Gollum. Vi kallar honom för Gollum. Gollum. Okej, vi är tillbaka hos Julius Villaflores och hans söner. På det beryktade Jaujan-gymmet. Ja, exakt. Och idag är det dags för sparring, va? Hoppas det. Ja. Jag hoppas det. Men i Thailand sparar man inte så mycket. Det här är ju väldigt lik thai-boxning. De kanske inte sparar så mycket här heller, men vi får se. Vi har ju en att spara med i alla fall. Ja, men vi tar tag i den nu. Det var 14 år gick ner i spagat. En vit karl. De här mittarna ser jäkligt ruffa ut också. Så jag får säga att det är storkastlen som har, du vet, gjort barn med någon av pelarna. Och sen har de fått fram de här rackarna. Det är bara, ja, kör på, sätta, upp och ryck upp det. Ja, det blir bra. Men sådär. Om någon stöter till dig på gatan, show again. Då går det till så här. Okej. Okay. Han träffade på käken grunt. Vad var det som dunkade till? Ja, jag hörde det, bara kom. Man får spara lite. Det är lite olika vikt. Man får bjuda lite om man kan. Det är lite ge och ta. Okej, 1 minute. Freestyle. Kontroll. Okej.
Ni kör lite hårdare va Musse, än vad jag gjorde. Det är så himla förbrödrande. Är inte det märkligt? Kärligt att det är så. Ah! Det är dags för våran Yao Yan-match. Hej! Inside, something like this. I do this one, and this is wood, 4x4 wood, and then this is a 4x4. All this area from the beginning, this area, we're putting the nails here, nails, nee. Verticals, nails. It's speaker in. Evil. It's evil. So it nails inside of this. Yeah. Jag får yrsel av det här. En stor fyrkantig trästock. Och så spikar. Och sen bomull och lite väv och lite snören. Den är vidrig. Yes, det håller vi. Det är därför man börjar blöda. My name is Kassler. My name is Kassler. Och ni tittar på Rallarskin.